som har Norwell så kommer Kalje på blå linjen. Ja, det här är ju ett klassiskt spelmål som kommer hamna på alla möjliga YouTube-klipp. Titta här, Mats Trygg. Då kan inte ens Leslav stå emot. Han hade väl knappast räknat med att Trygg skulle gå på avslut där. Och vad som är extra ironiskt är att Mats Trygg den här säsongen inte har gjort ett mål. Han har inte haft en målpassning. Nu gör han sitt första mål, men i fel kasse. Ja, någon gång ska den första komma. Där kom första målet för Mats Trygg. Det är klart det känns för jävligt hos Mats Trygg just nu, men jag är helt övertygad om att lagkompisarna peppar han och han har glömt det här till nästa by.